Hur ska man göra en graf för en demografi, i det här fallet North Dakota? För det första så ska vi ändra om alla de här siffrorna. För här i Excel så är det inte siffror. Om det är en siffra så kommer den automatiskt att justeras till höger. All text justeras till vänster. Så det här måste vi ändra på. Och här tänker jag då använda procenten. Och hur ska jag få det här till numeriska värden? Då gör jag så att jag lägger är lika med och skriver nummer värde. Och väljer då från samma rad. Och då kommer det automatiskt här C4 eftersom vi är på fjärde raden. Det kan se annorlunda ut då du gör det här. Sen har vi semikolon och då ska jag ange decimaltecknen som används här. Och då lägger jag punkt inom citattecken. Och gruppavskiljare behöver jag inte användas. Så jag avslutar med parentes. Så nu får jag 3,49% får jag automatiskt som 0,0349. Och det här duplicerar jag neråt. Och efter det här kopierar jag. Och så går jag in på den här kolumnen där jag hade sparat allt ifrån. Och så väljer jag klistra endast in siffror. Och nu har jag alltså ändrat om det här till siffervärden. Och nu ska jag göra samma sak med den här kolumnen. Och då kan jag skriva direkt bara E. Och igen kopiera. Och markera där jag ska klistra in. Och klistra in endast siffror. Och nu har jag då allting i rätt format. Och nu väljer jag att radera antalet så att enbart procenterna blir kvar. Nu ska jag nu behandla mail-kolumnen och göra den negativ. Och det gör jag på följande sätt. Är lika med minus och så klickar jag i cellen. Och så drar jag ner. Och här gör jag då på samma sätt som tidigare. Kopiera. Och klistra in men endast siffrorna igen. Efter det här så ska vi skapa själva grafen. Då går jag till diagram. Och jag väljer liggande stapeldiagram. Och jag väljer staplat. Det jag vill ändra här är då först och främst skalan här som ser ut så här. Jag vill ha plustecken både till höger och vänster. Nu ska jag formatera axlarna. Och det gör jag på följande sätt. Jag klickar bort källformat. Här ska vi använda en egen formatbeskrivning och då använder jag följande sätt. Och med semikolon
så kommer jag nu att definiera hur negativa värden ska se ut. Och jag ger likadana angivelser. Så har vi, då har vi y-axeln avklarad. Det här är en y-axel eftersom vi har en stapeldiagram som är vänt 90 grader. Därefter ska vi fixa x-axeln. Och här placerar vi etiketterna på utsidan. Och nu är jag klar med min befolkningspyramid.